Välkomna till Bissan idag. Idag så har vi förberett en barbecue-kväll. För att det snart är dags för den här besättningen att gå av. Och den här jumman-besättningen. Så då tänkte vi grilla lite och så. För då har det lite mysigt uppe på soldäck. Till det så har vi förberett tonfisken här. Färsk fänkål. Vi saltar lite. Smör. Makrillfisk. Gambas. Struts. Fiskbuljong, dovhjortstek och det hela avslutas då med chokladfyllda bananer som vi ska köra på grillen. Vi ska även servera till 3 stycken såser, en guacamole, ett vitlökssmör och en barbecue. Räkna de där, hur många köttbitar? Genomsnittsljungman har gått upp 4 kilo, vi får inte, någon klarhet i varför. Du är klart att du ska räkna alla. Ja. Och nu ska vi gå ner och kolla hur grillen går till som de håller på när, som de bygger till oss ner i maskin. Ska jag säga. Så skjuter man ner. 80 personers grillande. Ja. En hel kväll fram och tillbaks. Då har vi förberett allting här inför grillningen. Vi ska strax tända grillen och få lite ordning. Och vi har dukat upp här på bordet. Nu så tar vi lite småpinnar här och tänder. Och så ska vi se till att försöka få lite fyr här. På våran eld. Skaltallrik som innehåller de himla fruktansvärt goda skalen till räkna. Alltså, jätteräkor idag. Alltså, det är Vad är Gustav? Det är någon som har en med båda. Mina veke brinner! Det är väl en sån här innan. Det är just att bröta på lite där. Ja, men hur lockig det var. Nej. Hörru, du kan ju ta så mycket olja på pensan här. Det börjar ju brinna hela grillen. Ja. Fan. Vänder du lite? Kanon. Det kommer en till här. Lossnar den. Så tur att du hade fängt. Det är en kanon. Allting ska säkras. Skål. Kockarna har lyckats med marinaden igen får jag säga. Vitlök. Grillade jätteräkor här. Och sen vet jag inte, blandat hjort och struts. Lite lök, Nutella. On the barbecue.